Jag är superglad att få vara här. Och jag tänker att det är en massa kraft vi ska skapa. Och därför är det väldigt härligt att det är så många här som sen kan gå ut och förändra det ni vill förändra efter den här sessionen. Jag ska berätta lite mer om mig själv snart. Men först tänkte jag börja prata om det som vi är här för att prata om. Det som motiverar mig och engagerar mig, det är den här tanken att allt som vi ser runt omkring oss, förutom naturen, förutom jorden, förutom djuren, allt annat har vi människor skapat. Den här byggnaden har vi skapat, hur vi strukturerar våra arbetsplatser, hur vi bedriver politik, allt är det vi som har skapat. Och varför jag går igång på den tanken, det är för att det betyder att vi också kan omskapa det här. För om vi ska vara lite självkritiska så har vi kanske haft lite otur när vi tänkte. Till exempel så här i Sverige så lever vi på ett sätt som förbrukar 4,2 planeter. Vi har också haft lite otur när vi tänkte när det gällde våra arbetsplatser. För att på de flesta arbetsplatser, om man mäter, det finns en internationell studie som mäter engagemang hos medarbetare, så är det bara 16% som är engagerade på sina arbetsplatser i Sverige. Så där har vi också haft lite otur när vi tänkte, kan man säga. Jag tycker också att vi har tänkt lite konstigt när det gäller våra liv. För vi har liksom fått för oss att det finns två liv. Ett liksom privatliv och ett arbetsliv eller ett professionellt liv. Och så har vi delat upp det så. Det är därför vi pratar om balans mellan jobb och fritid och sådana saker. Sist jag kollade så fanns det bara ett liv. Och bara en planet. Så därför är jag här idag. För att det finns en hel del som jag känner att vi behöver omskapa. Så det är faktiskt det vi ska prata om. Hur kan vi väcka engagemang genom facilitering, som jag kommer gå igenom vad det är, så att vi tillsammans kan omskapa och skapa den värld och det liv som vi faktiskt vill ha. Jag heter Anna Gullstrand. Jag började min resa av utforskande på Hyper Island, som är en fantastisk skola. Där jag gick ut 2005. Och sen dess har jag utforskat lite olika grejer. Två saker som jag är extra stolt över är att jag har drivit och varit, som det heter på ryska, generaldirektör, vd på en digital byrå i Ryssland. Och där har jag skapat en arbetsplats som har trygghet, som har anställningstrygghet. Där man faktiskt får en vit lön och pension. Saker som inte alls är vanligt i branschen i Ryssland. Sen är jag också väldigt stolt över att ha varit vd på Freud, som är en digital byrå. Det har varit vd i 5 år. Och där vi har lyckats bygga någonting med supernöjda kunder och högt medarbetarengagemang. Och bra resultat och tillväxt. Och så är jag väldigt stolt över att jag vågade säga upp mig. Och sen 1 år tillbaka driver ett nytt bolag som jobbar med det som jag är här för idag. Jag tänkte att vi skulle börja med bara att definiera vad är facilitering, för det är det jag är här för att prata om idag. Och då var jag ju tvungen att sätta mig ner själv igår och bara, vad är facilitering egentligen? Om det är någon som jobbar med facilitering här så känner ni nog att det är liksom inte helt tydligt. Det finns liksom inga tydliga universitetsutbildningar eller något sånt som liksom bara, det här är facilitering. Så jag skrev en egen definition, så nu kikar vi på den då. För mig handlar facilitering om att stötta en grupp i att definiera och nå önskat syfte och mål. Samt skapa och upprätthålla ett för dem framgångsrikt sätt att samarbeta på. För mig är det facilitering. Så det här innebär, det är viktigt här med ordet stötta. För det här handlar inte om att bestämma över en grupp. Utan det handlar om att det är de som ska göra allt det här. Men jag som facilitator kan stötta dem i det. Och
Om man tittar på och läser på forskning om grupper och vad som gör att en grupp eller en arbetsgrupp blir ett team. Vi pratar ju mycket om team. Jag brukar ändå göra en uppdelning så här. En grupp, om ni satt ihop en mängd människor som jobbar tillsammans, då är det en grupp som jobbar tillsammans. Jag tycker inte att man ska kalla det ett team. Ett team blir det faktiskt. Det är lite kopplat till den här grejen. Det blir ett team när de har ett gemensamt syfte och mål som de har definierat tillsammans. Och de har skapat en kultur och effektiva sätt att jobba på. Som de sen upprätthåller. Då blir det ett team. Och när man har lyckats göra det, då kan man också kalla det som brukar kallas högpresterande team eller så här supereffektiva team. Som faktiskt kan vara väldigt fokuserade på uppgiften och mindre fokuserade på relationer. Och liksom en massa annat som pågår i gruppen. Det finns någonting när vi sätter ihop en grupp. Ni vet när man är en grupp som bara får det här flowet och energin. Och när man bara känner så här, wow, vi kan göra precis vad vi vill. Det är en kraften. Det finns en sån kraft. När det börjar pulsa, när liksom hjärtat börjar slå. Så då kommer jag fram till, ja men det är ju egentligen det jag vill jobba med. Det här är superbra, man har lyckats med det här. Men liksom, det kan ju bli ganska mediokra mål och syften. Och kanske liksom den där kulturen och framgångsrika sättet de samarbetar på kanske inte är superstärkande och så vidare. Så det finns någonting annat. Så då skrev jag om det här. För mig handlar facilitering om att vi ska kunna vara allt vi är. Och vi ska kunna bli allt det vi vill bli. Vi ska uppnå våra drömmar på jobbet och i våra liv. För våra organisationer, för planeten. Det tycker jag är vad facilitering handlar om. Och det skulle jag jättegärna vilja att fler av er går ut och gör. Vad tror ni om det? Ja, men det var väl lite härligare. Jag tänkte ändå ta några steg tillbaka och prata om något som man ofta pratar om på jobbet. Motivation. Vi måste ha mer motiverade medarbetare. Och då finns det ju den här gamla sättet att se på det som på engelska heter carrot and stick och på svenska morot och piska. Ännu härligare. Där man har fått för sig på 1900-talet att människor motiveras av belöningar och rewards. Det är morötterna och det får oss att jobba mer effektivt och smartare och mer högpresterande. Eller så kan man faktiskt också få människor att göra sitt jobb genom att bara snärta åt dem lite grann. Och liksom, ställa lite krav och vara lite hård och tydlig. Och picka, alltså jag tycker sticka lite, kanske lite snällare. Picka lite på dem med stickan. Så. Och det här har ju varit en rådande bild i organisationer av hur faktiskt människor motiveras. Och det är därför vi har byggt upp en massa system och bonussystem och performance reviews och massa sådana här saker. För vi tänker att det är det som gör att människor faktiskt presterar. Det finns en bra bok, ett boktips. Det är en bok som heter Drive av en person som heter Daniel Pink. Och han har liksom försökt reda ut det här med motivation. För han blev också lite så här irriterad och frustrerad över att det här morot och piska fortfarande härskade på så många organisationer i USA. Och det han gjorde, det var att han började liksom gräva fram en massa annan forskning som hade gjorts. Som då visade andra sidor av vad som faktiskt motiverar oss. Och det som han först gick och klura på, det var så här, ja men okej, om det är så här belöningar och performance. Varför sätter vi oss då till exempel och lär oss spela gitarr? Hemma, själva, liksom, på fritiden och tragglar. Och det, liksom, det finns ju ingen ekonomisk belöning eller någon som kollar vår performance. Varför kan det vara motiverande? Så det började han liksom fundera på. Sen funderade han också på såna här företeelser som till exempel Wikipedia. Hur kan Wikipedia fungera? Massa motiverande människor som bidrar med sin kompetens utan att någon ger dem någon form av pengabelöning eller att det finns en chef som kollar vad de gör. Det här liksom självorganiserande nätverket. Hur kan det skapa motivation? Och det han kom fram till, som är också lite grann av det som ni var inne på. Det var att det var tre saker som drev motivation. Den första grejen var faktiskt självständighet. Det här, jag får bestämma själv. Jag får bestämma min metod själv och hur jag vill jobba. Vad som är bäst för mig, när jag vill jobba. När jag vill lära mig spela gitarr, på vilket sätt jag vill spela gitarr.
självständighet. Och det handlar ju om vår hjärna som vill känna att den har kontroll och självständigt kan bestämma och ta ansvar för vår överlevnad helt enkelt. Så det här är ju way back liksom, när vi från alltså, ett evolutionärt perspektiv. Sen var det mastery. Vi älskar att lära oss nya saker och bli bättre på saker och känna att vi liksom, att vår kompetens växer och att vi lär oss mer. Det är också någonting som är supermotiverande för oss. Och den tredje grejen var purpose, som alla ni var inne på. Det här med att det ska kännas meningsfullt. Antingen meningsfullt på det sättet att man, det finns så mycket problem här som vi måste göra någonting bättre åt. Liksom, jag vill förbättra världen, det är meningsfullt. Men också den här andra typen, så här, att det är kopplat till mina värderingar. Att jag faktiskt gör någonting som känns meningsfullt för just mig. Att det finns ett tydligt syfte och ett purpose, att det blir någon form av impact av det jag gör. Och då man tittar på de här tre orden så kikar man på dem och så bara, ja men är det här en person som jobbar i team? Vad tycker ni? Nej, sa du? Nej, det behöver inte vara det. Exakt. Och det är det här som är lite klurigt, att vi älskar den här just självständighetsaspekten i vår hjärna. Den är så pass viktig. Och det är det som gör att det är lite klurigt att jobba i en grupp. För vi vill egentligen också vara självständiga. Så det som jag har landat i när det gäller den saken, det är att vi måste verkligen fundera på hur kan vi skapa den här självständigheten och den här möjligheten att påverka framtiden. För det är det självständighet handlar om. Jag kan vara med och bestämma om vad som kommer hända. Hur kan vi skapa den? Och det enda sättet som jag har kommit på, det är just att jobba tillsammans. Men jobba tillsammans på ett sätt där alla får vara med och vara delaktiga. Det här, autonomy, det är det som gör att vi känner oss superomotiverade när det finns en chef som säger åt oss vad vi ska göra. Vad vi ska tänka eller vad vi måste förändra eller vad vi måste bli bättre på. Eller det kommer ett digitalt transformationsprogram till vårt jobb och nu måste vi gå igenom den här digitala transformationen på det här sättet. När någon säger åt oss vad vi ska göra, då får vi problem med vår självständighet. Och därför så måste vi sluta säga åt varandra vad vi ska göra. Och istället jobba tillsammans. Och det är då man kommer in på det här nya ledarskapet, kallar ni vad du vill. Coachande ledarskap, faciliterande ledarskap, nya ledarskapet. Det handlar just om det här. Att faktiskt, när det gäller de sakerna som är viktiga på riktigt, de ska vi göra tillsammans. Eller hur? Vi ska tillsammans definiera varför, vad som är syftet med projektet som vi jobbar med. Vi ska tillsammans sätta målen. Vi ska tillsammans prata om hur vi tar oss dit bort. Hur ska processen se ut? Hur ser vi till att alla styrkor och talanger kommer in i den här processen på bästa möjliga sätt? Och allas kompetens, när behövs den? Vi ska tillsammans bestämma när är det viktigt att jobba tillsammans och vara kreativa. Och när är det viktigt att vi jobbar självständigt och får liksom gå ut från teamet och bara köra på, kötta, så. När är det viktigt? Och också som ni var inne på, olikheter. Vad behöver du? Och du, och du, och du. Att faktiskt ta den diskussionen i teamet. Så att vår största liksom utmaning när det gäller att jobba i grupp, det är eller bara jobba överhuvudtaget i en organisation och ha en chef typ. Det är ju det här med självständighet. Och det är där vi behöver kika på nya sätt att göra det här på. Och det är där facilitering kommer in i bilden. Om vi går tillbaka till den. Bara så här så att vi hänger med här vad det är jag pratar om. Jag hänger knappt ner själv. Så, alltså. För mig handlar facilitering om att stötta en grupp i att definiera och nå önskat syfte och mål och skapa och upprätthålla ett för dem framgångsrikt sätt att samarbeta på. Så när jag går in som facilitator, då ska jag hjälpa den här gruppen. Men jag ska också hjälpa dem så att alla i gruppens behov kommer fram och får vara med att designa processen, vara med och sätta upp syftet, vara med och definiera målet, vara med och känna meningen för sig själv. Alla sådana saker jobbar jag med som facilitator. Så, att när man kommer in i en grupp
Som till exempel jag kommer in i den här gruppen. Då tänker jag så här. Först och främst tänker jag att jag förutsätter briljans. Att alla personer som är med i gruppen eller som är med på den här grejen är briljanta. Det är den första. Sen kommer vi in på det här med olikheter. Älskar det olika. Det finns ingen poäng att jobba i grupp om alla vore likadana i gruppen. För då kan man ju faktiskt lika gärna göra det själv. Själva poängen med att jobba i grupp är ju att vi tror att vi kan uppnå något större och härligare och bättre. För att vi gör det tillsammans för att vi är olika. Vi har olika kompetenser, olika perspektiv, olika erfarenheter, olika talanger, olika styrkor. Det är själva poängen att vi är olika. Så när ni nu jobbar i grupp och så känner ni så här, åh, det är så jobbigt att vi är så olika. Då ska ni liksom vara, fan vad det är bra att vi är olika. Det är det som är grejen. Eller när ni kommer in i liksom någon form av konflikt så kan man också känna så här, åh, jag orkar inte med den här. Varför kan vi inte bara göra projektet nu och bara strunta i alla de här att vi inte är överens? Och då kan ni tänka, vad bra att vi kommit in i den här konflikten. För nu är vi tillräckligt trygga för att börja berätta om vad vi egentligen tycker och tänker och känner. Och faktiskt liksom börja använda oss av våra olikheter. Det är därför vi är i en konflikt. För en konflikt handlar egentligen bara om att vi är olika. Och konflikter behövs för att vi ska komma vidare i teamet. Och sen handlar det om nyfikenhet. Att jag ska, alltså, det är kopplat till olikhet. Att när det finns så många härliga, olika, briljanta människor i ett rum. Då kan man ju faktiskt inte vara något annat än nyfiken. Så kan jag känna spontant. Men också att man liksom försöker få alla som jobbar i teamet att bli lite mer nyfikna på varandra. Och sen två saker till som jag brukar prata mycket om när jag faciliterar. Och det är att när man går in och jobbar tillsammans i en workshop eller i ett långt projekt. Så ska man göra det med ett stort hjärta. Det handlar om empati. Och stora öron. Det här liksom aktiva lyssnandet. När man inte lyssnar bara för att komma på hur man ska kunna övertala den där människan. Man lyssnar på att man själv egentligen har rätt. Inte det lyssnandet. Utan det där lyssnandet där man faktiskt helhjärtat försöker förstå den andra personen. Så stora hjärtan och stora öron. Det är någonting som jag och många av oss som faciliterar brukar prata om. Nu tänkte jag gå in på fyra liksom huvudingredienser som ett team behöver för att bli framgångsrika och engagerade. Och det första, det är det vi redan har varit inne på. Att allt börjar med varför. Det finns olika sätt att prata om varför. Vad är syftet? Vad känns meningsfullt? I ett större perspektiv eller bara för mig som individ? Men de här sakerna är superviktiga att prata om. När man har satt samman en grupp som ska jobba tillsammans för en längre tid. Eller bara om man har en 3-timmars möte eller en 3-timmars workshop. Varför är vi här egentligen? Vad är meningen med det här? Det är det första som man behöver titta på. Och ganska ofta om jag kommer in i en grupp som har jobbat tillsammans ett tag. Så finns faktiskt inte det här. Man har liksom inte riktigt pratat om det här. Så det brukar vara det första man behöver göra. Så här. Men hörni. Ska vi faktiskt lägga 2 timmar på att definiera varför den här gruppen faktiskt jobbar tillsammans i det här projektet och vad som faktiskt känns meningsfullt. Sen då, när man har pratat om varför, så är nästa viktiga steg för att få ett team att bli mer engagerat. Det är att vara överens om vart. Och vart kan vara ganska mycket olika saker, lite grann beroende på vad man håller på med. Det kan vara liksom den önskade outputen. Om man till exempel har en 3-timmars workshop. Ja, men vad ska faktiskt har hänt efter de här 3 timmarna. Vad är det önskade resultatet? Det kan vara, om man pratar stort, liksom ett team som jobbar med varandra över tid. Så kan det vara, liksom, vilken vision har vi för det här projektet? Eller vad är de långsiktiga målen? Det som går att mäta. Vad är det som faktiskt ska bli resultatet? Om man pratar om ett helt företag eller en organisation. Så kan det vara, liksom, vad är riktningen? Vad är liksom, the North Star liksom, som vi siktar mot? Liksom? Den här lite ouppnåeliga, nästan drömmande bilden. Så det här kan vara lite olika grejer. Men det handlar till syvende och sist om så här, vilken skillnad vi vill skapa. Vad ska liksom bli resultatet av det här?
Så det, om man faciliterar en grupp och så har man pratat om varför. Då behöver man nästa steg prata om det här. Så att det är tydligt för alla. Så vi kan springa åt samma håll. Och det här handlar ju om precis det här som vi var inne på med självständighet. Om vi sen ska kunna jobba både tillsammans men också liksom skjuta ut oss själva som satelliter och jobba självständigt för att sen komma tillsammans för att jobba med vissa frågor. Då måste ju det här vara supertydligt så att vi säkrar att vi springer åt samma håll. Yes, och sen då. Då kan vi prata om lite grann så här, ja men vad är själva poängen med det här då som vi gör idag? Varför vi är här idag? Det är ju för att det finns massa forskning som säger att med högre medarbetarengagemang och mer engagerade team så kan man till exempel nå det här. 10% högre customer metrics, jag hittar inget bra svenskt ord så det fick vara på engelska. 17% högre produktivitet, 20% högre försäljning, 21% högre lönsamhet. Så om jag pratar med ledningsgrupper och styrelser och pratar om medarbetarengagemang och varför man ska satsa på det. Eller varför man ska satsa på att utbilda sina ledare i facilitering eller coachande ledarskap eller sånt. Då är det ju de här sakerna man kan lyfta upp. Ja men det här kan vara resultatet av att jobba med ett program för medarbetarengagemang. Eller jobba med kulturell transformation eller något sånt. Här har vi resultatet som vi vill ha. Som ett exempel. Det här är då Gallup som gör en undersökning som visar det här. Så när de tittar då på den högsta kvadranten av företag som har högst medarbetarengagemang och så jämför de det med den lägsta kvadranten, då får de ut de här resultaten. Men jag brukar känna så här, men gud, det här känns ju jättelågt. För jag tänker så här, när jag är i ett team eller en grupp då ska jag väl säga, där jag inte känner mig motiverad och engagerad. Och så jämför jag det med när jag är i ett team eller är på ett jobb där jag känner mig superengagerad. Och så funderar jag på så här, men hur mycket bättre resultat eller effektivitet har jag? Då brukar jag känna att det är så här, typ 1000%. Jag vet inte vad ni känner. Så, ni vet ju, ni har säkert haft jobb där ni liksom inte trivdes och inte kände att ni var på rätt plats. Vad åstadkom ni då? Och så har ni haft jobb där ni bara känner, wow! Nu här får jag verkligen utrymme för mina styrkor och talanger och här kan jag vara mig själv. Och så jämför ni de två. Visst är det mer än 17% högre produktivitet, eller hur? Så det är ganska oforskat område det här fortfarande. Så jag tror ju att det finns supermycket mer att vinna på att faktiskt jobba på ett medvetet sätt med engagemang. Tillbaka till facilitering då. Från Hyper Island så fick jag med mig en modell som har hängt med i många år, som säkert några i det här rummet känner igen, som heter The Process and Content Model. Och den kallas även valnöten, så nu har den blivit en valnöt här. Och den här modellen är superhärlig, för den kan man använda liksom nästan till allt i livet kan man säga. Då har vi gått igenom redan att man måste börja i varför, eller hur? Och sen så måste man ha definierat vart. Och det den här modellen pratar om är att i ett projekt eller ett samarbete eller i en, låt säga, en två dagars workshop så finns det två perspektiv. Det finns vad-perspektivet som är själva innehållet. Det är också liksom all kunskap och kompetens som vi besitter och det som vi faktiskt ska göra i projektet. Så till exempel om jag som har drivit digitala projekt. I vad-perspektivet, då har vi liksom, ja men vi ska göra en analys, vi ska göra en digital strategi, vi ska göra en identitet och sen så ska vi göra en webbdesign och sen så ska vi göra programmering och sen ska vi testa och sen ska vi lansera. Allt det liksom är i vad-perspektivet. Och i vad-perspektivet ligger också liksom all kunskap och kompetens som finns i gruppen. Så det är det ena. Det andra perspektivet, det är då hur-perspektivet och det handlar om process. Det är alltså svaret på frågan, ja okej, det där ska vi göra, men hur gör vi det då? Det var det jag var inne på i början. Vi behöver prata mer i våra team om hur vi faktiskt gör. Och jag brukar tänka att det finns två dimensioner i det här huret. Den ena dimensionen, det är liksom sådana här processer och metoder och ramverk som vi kan använda. Till exempel design thinking är ju liksom ett sätt att jobba på. Eller 5 days sprint som är en så här populär innovationsmetod. Där man jobbar 5 dagar på ett väldigt strukturerat sätt för att komma fram till
någonting. Så det är ju, då har man ju börjat så här fundera på, ja, men det verkar faktiskt spela roll på hur vi gör saker. För resultatet blir faktiskt bättre när vi följer den här design thinking-metoden eller den här innovationsprocessmetoden. Och förut hade vi Vattenfall som var en populär metod som alla tänkte att det blev jättebra resultat när man gjorde förr. Sen tänker jag dock att det är liksom den ena dimensionen av hur. Och där känner jag så här, det finns väldigt många som jobbar med det idag på ett supersmart sätt. Och det är någonting man faktiskt gör i företag och organisationer idag. Sen finns det lite en djupare dimension av huret. Och det är mer hur vi faktiskt samarbetar, hur vi är med varandra, mot varandra. Det är mindset, det är beteenden, det är hur vi kommunicerar. Det som vi brukar kalla liksom lite flummigt för kulturen. Eller hur? Det är hur vi hanterar konflikter och sådana saker. Och det är det här lite mer grupppsykologiska och gruppdynamiska som finns i ett samarbete. Och då är det ganska vanligt, skulle jag säga, att man kommer in i ett möte, ett 2 timmars möte, där folk faktiskt bara pratar om vadet. Känner ni igen det här? Så man liksom glömmer bort att prata om så här, ja, men hur ska vi samarbeta på ett framgångsrikt sätt? Eller hur ska vi ha det här mötet? Alltså hur ska det här mötet vara för att vi ska nå det vi vill nå med det här mötet? Man glömmer liksom helt bort att prata om hur vi ska jobba tillsammans. Jag brukar också tänka på samarbeten som jag har haft eller projekt som jag har haft som varit lyckade eller projekt som har inte varit lyckade. Och så bara, men vad var det egentligen som gjorde att det inte blev lyckat? Till exempel om en kund inte är nöjd. Då tycker jag oftast när man haft en utvärdering att det visar sig att det här som gjorde att det inte lyckades, det hade ingenting med vilka liksom experter som var med i teamet, utan det hade med saker som ligger här att göra. Misskommunikation, oklara förväntningar, oklar målbild. Vi var inte överens om vad som skulle göras. Vi förstod inte tidplanen. Vi förstod inte vilka beroenden som fanns. Så nästan alla problem som uppstår i projekt, upplever jag i alla fall, handlar om det här hur-perspektivet. Så det som är liksom, min uppmaning till alla er, det är att fundera på liksom, era team och era projekt. Se till att ni har en bra balans mellan de här 2 perspektiven. Och se till att ni också pratar om hur-perspektivet. Så. Bara för att liksom tydliggöra det här ännu mer. Några av er kanske känner till en studie som Google gjorde för några år sedan. Som blev väldigt uppmärksammad. För då hade de fått för sig att de ville få reda på receptet för det mest framgångsrika högpresterande teamet. Vad är det som gör att vissa av deras team blir superhögpresterande och andra team blir inte lika? Och när de då, för det första, så som de definierade högpresterande så var det team som hade högt engagemang i sina team. Hög liksom, kundnöjdhet eller vad man ska säga. Alltså de som hade beställt projektet var nöjda. Och högt resultat. Det var det som de, liksom, det är våra mest högpresterande team. Och så ville de veta, vad är den hemliga ingrediensen? Och så hade de liksom en idé när de gick in i den här mätningen. Att de trodde att ja, men det borde ju vara så att om vi sätter till liksom, vår bästa UX-are, vår bästa strateg, vår bästa business developer och vår bästa någonting annat i ett team. Så borde ju det bli det liksom, teamet som presterar högst. Så det var liksom någon tanke de hade. Så de ville liksom undersöka det här. Och så gjorde de den här studien på 180 team. Och så hittade de typ ingenting. De hittade ingenting i vadet som var den gemensamma faktorn för de högpresterande teamen. Så då var de tvungna att liksom göra undersökningen igen och börja fråga lite andra frågor. Och då började de hitta vad som var lika för de högpresterande teamen. Och det var hög psykologisk trygghet. Det var den största utmärkande faktorn för de högpresterande teamen. Att de hade hög psykologisk trygghet. Att de kände att de kunde vara sig själva. Att de kände att de kunde lita på varandra. Att de kände sig trygga i gruppen. Att de hade förtroende och tillit till varandra. Det var det viktigaste. Och sen så kom det upp sådana här saker som kamratskap, pålitlighet. Att det här vi var inne på, purpose. Att det känns som att det jag gör, jag förstår varför jag gör det. Det känns meningsfullt. Och också impact. Att det som jag gör kommer faktiskt påverka och skapa någonting, skapa skillnad. Men hög psykologisk trygghet var det enskilt viktigaste. Och det de också då konstaterade var det här. Who is on a team matters less than how the team members interact, structure their work and view their contributions.
Så det var alltså mindre viktigt vilka som var med i teamet. Och mer viktigt hur teamet faktiskt samarbetade. Så, det som man kan tänka då kring facilitering kopplat till det här. Det är att om man tittar på de här olika perspektiven. Då kan man vara lite olika typer av facilitator kan man säga. Man kan vara en facilitator som går in och jobbar ganska mycket liksom, i det här vad-perspektivet. Då tänker jag så här, om jag till exempel går in i ett företag och hjälper dem med en sån här 5-dagars sprint. Och så faciliterar jag hela den processen. Då är jag faciliterar, men jag är fortfarande väldigt mycket i vadet, om ni förstår vad jag menar. Jag faciliterar en innehållsprocess. Sen kan man vara en facilitator som faktiskt inte kan någonting om det här området som man jobbar eller som teamet ska lösa. Utan man är bara bra på att facilitera grupper. Och då kan man vara en sån här hur-facilitator som hjälper teamet att faktiskt jobba med kommunikation, mindset, kultur, beteenden och det här gruppdynamiska som de behöver för att komma vidare. Så det är lite olika typer av liksom, facilitering kan man säga. Det kan också vara så att om man faciliterar vad-perspektivet, då kanske man också är liksom lite, man kanske liksom är i branschen eller lite expert också. Man har koll på ändå. Så man kan ställa de där liksom rätta frågorna. Och man kan kanske, om jag ska till exempel facilitera någonting inom digital innovation så känns det tryggt för mig att jag har koll på digital innovation. Men det intressanta med facilitering är faktiskt att du kan hjälpa ett team att lyckas fast du inte har någon aning om vad de faktiskt jobbar med. Så jag tänkte bara förklara lite skillnaderna, eller så här, hur man kan se på det här. Så jag tänker mig liksom att man kan vara en facilitator som faciliterar. Och då går man in i en grupp och så ska man hjälpa dem att identifiera mål och syfte. Skapa en kultur eller enas om en gemensam kultur som de vill ha, gemensamma beteenden, mindset. Och hjälpa dem att hitta ett effektivt sätt att samarbeta på. Det kan man göra i vilken bransch som helst. Själva poängen med det här då är att jag som facilitator kommer inte med lösningar. Det är liksom så här, no no, inga lösningar. Alla lösningar och idéer och tankar om hur det här ska göras, det kommer från gruppen. Sen finns det lite andra grejer man kan vara. Man kan vara en trainer till exempel som utbildar, man kan vara en expert som rådger eller man kan vara en chef som styr eller leder. Och jag till exempel kör kurser i att leda team och workshops. Och då kan man säga att jag är både här ibland. Att jag så här, på riktigt bara vill veta vad gruppen ska komma fram till. Men jag kan också vara väldigt mycket här. Alltså som trainer. Att jag har ju en idé om vad jag vill att den här gruppen faktiskt ska lära sig under den här sessionen. Samma sak med expert. När man är expert är man oftast väldigt lite facilitator. För då är man där för att bara liksom, faktiskt så här, det här är smart, det här är en bra grej, det här är rätt, det här är en lösning. Så. Och ibland då, och man kan vara då chef som styr eller leder en grupp. Men sen kan man ju då såklart göra det här på ett faciliterande sätt. Är ni med? Och det är liksom någonting annat. Så att det finns lite olika perspektiv. Så man kan, som när jag kör utbildningar, då utbildar jag på ett faciliterande sätt. För jag vet att när människor är med, som ni gjorde idag, och liksom tänker själva och utgår från sina egna erfarenheter och perspektiv och adderar sin kompetens, så adderar det till lärandet. Så att jobba väldigt mycket med gruppen. Men samtidigt så har jag så här, några grejer om, ja, till exempel om ni skulle vara med på den här kursen och så skulle jag säga, ja men ska vi kika lite på vad för typ av kultur vi skulle vilja ha under den här kursen? Och så skulle ni sitta och skriva på lappar och bara, ja, en person bestämmer. Det tycker jag verkar bra. Och så skulle någon annan säga, ja, nej, men jag tycker vi ska ha banna varandra när vi misslyckas. Säger någon annan. Då skulle jag ändå bara, nej, jag har nog någon idé om ändå att jag hade velat skapa någonting annat. Så då kommer jag ställa frågor och liksom undersöka det här mera. För att jag faktiskt kanske har en tanke ändå. För jag är ju ändå trainer. Jag utbildar. Jag har någon form av kompetens som jag vill ska komma ut i gruppen. Så då liksom så får man ställa frågor och så. Och liksom leda gruppen vidare. Men grunden skulle jag säga. Jo, förlåt. Jag ska säga en sak till. Det som är svårt
som jag har gått bet på många gånger. Det är för det första, när man är både expert och ska facilitera. Så man kan jättemycket om den här sakfrågan som den här gruppen pratar om. Så man bara känner hela tiden bara... Alltså liksom, jag vill bara ut med allt smart jag har i mitt huvud som bara den här gruppen behöver. Liksom så. Och det som är intressant då, om jag är där som facilitator och sen så har jag liksom lyckats få den här gruppen att börja så här tänka verkligen själva och komma på smarta grejer och börja hitta lösningar och nya sätt att göra saker på. Och så ställer någon en fråga så här, ja men Anna, hur borde man egentligen jobba med... Eller hur skulle du ha gjort när du jobbar med prototyping? Kanske någon frågar. Och sen så för ett liten millisekund så glömmer jag bort att jag är där för att facilitera. Och så säger jag så här, men så här skulle jag ha gjort. Och så börjar jag lägga ut texten om hur man ska jobba med prototyping. Då är det bara så här, så kommer jag på mig själv bara, nej. För det som händer då är att sen efter den sekunden så går inte gruppen till sig själva längre för att hitta lösningar. För helt plötsligt blev det så här, nu har vi en expert i rummet. Nu kan vi fråga henne. Åh, vad bekvämt. Så att liksom på en sekund så kan jag förlora mitt förtroende som facilitator genom att faktiskt svara på en fråga, komma med en lösning och vara expert. Så det där är liksom så här, det får man klura lite på. Den andra klurigheten här, jag har ju varit både chef och vd. Och har försökt att anamma ett faciliterande sätt. Då finns det massa fallgropar man kan gå i. Till exempel kan man gå i den här fallgropen att man tänker att jag vet vad det här företaget behöver. Jag som vd. Och nu ska jag bara få medarbetarna att känna att de har kommit fram till samma sak. Eller hur? Och sen faciliterar man en session som går ut på egentligen då, om man skulle rannsaka sig själv, att medarbetarna kommer fram till samma sak som jag redan har kommit fram till. Fake-facilitering kallar jag det. Det är inte på riktigt. Men det är supervanligt och jag har gjort misstaget tusentals gånger. Så att liksom min lärdom till mig själv blir så här. Facilitera bara saker där jag på riktigt vill veta vad gruppen kommer komma fram till. Vad deras kollektiva intelligens kommer ge för svar. Där jag skiter i mitt eget svar och kan helt bortse från min eget sätt att se på saken och min egen idé om vad som är rätt. För själva poängen är att det är gruppen som ska komma fram till vad som är det bästa för gruppen. Eller att det är medarbetaren som ska komma fram till vad som är det bästa för företaget. Så bara facilitera sånt som ni verkligen vill veta gruppens lösning på. Annars så är det faktiskt bättre att vara tydlig och säga så här. Vet ni vad? Jag har jättehög kompetens inom det här. Jag har funderat jättemycket på det här. Och jag kommer fram till att vårt företag behöver gå i den här riktningen. Nu vill jag ha er hjälp. Och så ska vi prata om hur vi ska göra det här. Då är det bättre att säga på det sättet. Och vara tydlig med så här. Jag tror att det här är rätt. Ska vi hjälpas åt nu hur vi ska göra det här? Så det som man gör då. Det är att du behöver gå in med den här inställningen att den här gruppen har allt de behöver för att nå sitt syfte och sitt mål. Och att du som facilitator har fullt förtroende för att det de behöver finns hos dem själva. Och du är en neutral part. Men du är en part som kan hjälpa dem att komma vidare. Och för att göra det då, och med det här menar jag ha allt de behöver, då menar jag också att de kanske inte har all kunskap eller kompetens de behöver för att lösa någonting. Men de har allt de behöver i och med att de själva kan komma fram till att de inte har all kompetens och kunskap. Och därför vill de kanske komma fram till att de vill lära sig mer eller ta in en annan i teamet eller så vidare. Så de har allt de behöver för att själva lösa uppgiften. Så det är liksom det första som man på riktigt måste tro på. Och på riktigt tro på processen. Den process som du som facilitator har designat för att teamet ska nå dit de vill. Och då har man ju då en verktygslåda som facilitator. Och det kommer vi inte prata så mycket om idag. För det behövs väldigt mycket tid för att prata om. Men det man gör då, det är till exempel att man använder sig av mycket av frågor. Man ställer öppna frågor.
och hela tiden fundera på vilken fråga behöver det här teamet få just nu för att de ska komma vidare. Det kan vara mitt jobb. Mitt jobb kan också vara att spegla om någon säger något. Att bara så här, för att hjälpa dem att liksom tydliggöra, eller om man har lyssnat på en diskussion. Så här, nu när ni har diskuterat det här så hörde jag de här sakerna, de här tre grejerna. Håller ni med om det? Alltså liksom hela tiden hjälpa dem att hitta klarhet i det de gör. En av de viktigaste verktygen är tystnad. För det är det som gör att det börjar komma lösningar och nya tankar. När man ställer en fråga och sen är helt tyst. Om det är så att ibland kan man känna i en grupp som att, de liksom, att det är någonting som inte sägs i gruppen. Är ni med? Det är så här, det finns någonting där som inte riktigt kommer upp till ytan. Och då så kan det vara så att jag med den här gruppen har gjort en övning tidigare där vi har pratat om vilken kultur vi vill ha. Vilka beteenden vi vill uppmuntra i den här gruppen. Och så kanske vi har kommit fram till att ja, vi vill uppmuntra, vad ska man säga, mod till exempel. Så kanske för några dagar sedan så gjorde vi en sån övning. Och så satte vi upp en massa ord på en post-it-lapp. Det här är det vi vill utforska och uppmuntra. Det här beteendet är viktigt för den här gruppen för att den ska lyckas. Och det har hela gruppen tagit fram och är överens om. Och så har vi ordet mod där. Och sen så får jag den här känslan att det är någonting som inte sägs i den här gruppen. Så att det är någonting här. Och då kan man till exempel som facilitator göra så att man bara, vet ni vad, ska vi, jag känner någonting här. Och så går man till den där lappen, modlappen, så tar man den. För några dagar sedan så sa ju ni att det här var viktigt. Känner ni att ni lever det här nu? Så är man tyst. Och snart så kommer någon ta modet att säga det där som behöver sägas. Men det handlar inte om att jag säger så här, ni ska vara mer modiga. Utan det handlar om att de tillsammans för några dagar sedan bestämde sig för att mod är en viktig ingrediens för att det här projektet ska lyckas. Och jag påminner dem om det de själva har sagt. Och varit överens om. Och sen är jag tyst. Funkar. Det man också gör som facilitator det är att man har supermycket övningar. Så man designar helt enkelt. Man funderar så här. Okej, den här gruppen verkar vilja komma fram till det här. Hur ska vi designa den här dagen? Vilka övningar behöver vi gå igenom? Vilka frågor behöver vi ställa oss? För att vi ska komma framåt. Så hjälper man gruppen med det. Vi använder oss också av mycket ramverk och teorier. Det kan vara olika modeller för gruppers utveckling. Eller det kan vara modeller för alltså SWOT och sådana här saker. Det är också så här exempel på modeller och ramverk som man kan använda när man liksom designar övningar. Man kan ta upp teorier och research kring till exempel det här jag var inne på med förtroende och tillit. Och hur man bygger psykologisk trygghet i en grupp så kan man titta på en modell för det. Eller om man känner att man har en grupp som kommer gå in i en konfliktfas. Så kan man ta fram en modell för konflikthantering. Så att alla lär sig lite mer om vad en konflikt är för någonting. Och får lite ökad förståelse för det. För när de sen då går in i det här så är de mer rustade. Att faktiskt hantera det här i gruppen. De förstår mer vad en konflikt handlar om till exempel. För att vi har gått igenom en sån modell. Och sen så jobbar man mycket med reflektion. Det är både självreflektion, att man verkligen låter människor ta tid att tänka igenom det de faktiskt har lärt sig. Och vad som är deras nästa steg. Så både reflektion individuellt och reflektion på gruppnivå. Vad lärde vi oss av det här? Vad ska vi göra mer av? Så den typen av frågor. Och också reflektion jag som facilitator. Vad gjorde jag idag? Vad hände då? Vad vill jag fortsätta göra? Behöver jag jobba med min självreglering? Så det här är liksom verktygslådan som man jobbar med som facilitator. Och den största grejen är att det bara krävs väldigt mycket. Man behöver bara göra väldigt mycket. Öva, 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 göra, göra, göra.
Och sen så hittar man lite modeller och så, på vägen. Och sen handlar det väldigt mycket också om att gå på andras workshops. Och vara med på andras möten och sådana saker. Och varenda gång jag är med på någonting så får jag ju nya idéer och tankar om modeller och ramverk. Och ingenting av det som jag visat här idag är ju någonting jag har kommit på. Utan det är ju någonting som finns runt om i världen. Det finns fantastiska toolboxes på digitalt som är helt gratis. Hyper Island har en till exempel. Det finns massa andra med massa metodik, övningar. Det är liksom även så här ska du tänka som facilitator. Det finns hur mycket som helst, helt gratis att bara liksom utforska och fördjupa sig i. Så det kluriga är oftast inte det, utan det kluriga är det här andra som jag har pratat om. Det här liksom gruppdynamiska och kulturen. En fråga som jag ofta får, det är det här. Ja, men hur gör man då med utmanande beteenden? Den där jobbiga människan i gruppen, vad ska vi göra med hen? Och då brukar jag fundera på det här. Det är ganska svårt att tänka så här, det har jag fått öva på. För vem är ett utmanande beteende? Först och främst måste jag fundera på mig som facilitator. Aha. Det kanske är ett utmanande beteende för mig. Och vad vill jag göra av det? För det handlar om att jag faktiskt, det första som facilitator, att jag måste reglera hur jag reagerar. Eller agerar på beteenden. Och då måste jag fundera på vad är det som triggar igång mig? Vad triggas jag på? Och då brukar jag fundera på den här frågan. Det finns nämligen, ni ska få, om ni är här om en månad så kommer ni få höra ett frukostseminarium om som handlar om neuroledarskap på något sätt. Och en modell inom neuroledarskap heter SCARF-modellen. Nu är den på svenska så det funkar inte med SCARF här. Men på engelska blir det SCARF. Så det handlar på engelska om status, certainty, autonomy, relatedness och fairness. SCARF. Och på svenska är det så här. Och nu ska jag bara nämna kort. Men det här handlar om att hjärnan är uppbyggd på så att den liksom hela tiden går omkring och känner av hot. 5 gånger mer hot än vad den känner av liksom belöningar. Så vi går omkring hela tiden och tror liksom att vi är typ djur på savannen. Som är så här superkänslomässiga och känner oss lite hotade. Och då har man kommit fram till att de här områdena är områden som vi ofta känner oss hotade på. Status, säkerhet, självständighet, tillhörighet, gemenskap och rättvisa. Och här kommer den upp igen, det här med autonomi och självständighet. Det är superviktigt för vår hjärna att känna oss självständiga. Att kunna påverka vår framtid. Så det jag brukar göra, först och främst när det gäller utmanande beteenden. Det är att fundera på så här. Okej, ett exempel. Man har en workshop. En person tar väldigt mycket plats. Och börjar så här lägga ut sanningen. Eller hur? Ni vet. Ja, men så här är det, och min erfarenhet säger, och lalalala, och det där har vi provat förut, och så. Och börjar säga, ja, men enligt min kompetens, eller enligt min erfarenhet så funkar inte det här, och jag tycker att vi borde göra så här, och det enda rätta sättet är det här. Och så använder ett sånt språk. Och då brukar jag först fundera på så här. Så bara känner jag, ja, mitt hjärta börjar slå som facilitator. Och så bara, okej, vad är det som händer nu? Jo, jag känner mig hotad. Jag känner mig hotad på status. Den här personen försöker liksom blåsa upp sin egen status. Och det är något som jag triggar igång på. När andra försöker blåsa upp sin status. Det är ett hot för mig. Sen känner jag också mig hotad på rättvisa. För jag känner att gruppens rättvisa är hotad. Den här personen tar för mycket plats. Eller hur? Så det första jag gör då. Det är att jag går till mig själv. Och så bara okej. Okay. Jag känner mig hotad. Men det kan också vara så att den här personen känner sig hotad. Det beteendet den här personen uppvisar är för att den känner sig hotad. Till exempel kring status. Något i den här gruppen har fått den här personen att känna att det är väldigt viktigt att berätta om just vad den kan i 10 minuter. Eller hur? Så den känner sig hotad på status. Så allt det här pågår inne i hjärnan. Och så ska jag bestämma för vad jag ska göra. Och då får jag fundera lite. Och så som jag gjorde förr, det var att jag kände så här. Härska teknik, dig ska jag trycka till. Så gjorde jag förut. Och så försökte jag säga något sådär. Smart. Ja. Och det är ju jättehärligt för mig. För min status som kanske höjs lite grann.
Men som facilitator behöver jag tänka på, vad är det bästa för gruppen? Och det här är ju en person i gruppen som ska vara med och samarbeta i den här gruppen länge. Eller hur? Och jag vill ju hjälpa till att bygga respekt och samarbete i gruppen. Så då behöver jag fundera på, okej, vad ska jag egentligen säga då, då? Så det som jag upplever funkar, det är typ säga så här. Alltså, vad härligt att vi har med dig i gruppen med all den här kompetensen du har. Det kommer vi verkligen behöva för att nå det här syftet och målet som vi har tillsammans kommit överens om. Så himla härligt att du är här. Och bra att jag fick höra ditt perspektiv. Finns det fler perspektiv? Så här, säga något som faktiskt belönar den här personens status. För det var ju det den var ute efter, eller hur? Så vad ska jag som facilitator säga som belönar den personens status? För gör jag det inte, då kommer den gå på igen, eller hur? Fortsätta. Så vad kan jag säga som belönar den personens status? Men också säkrar att det inte bara är den personens perspektiv som blir det rådande. Utan att fler perspektiv får komma upp till ytan. Och att alla då känner rättvisan. För när den här personen pratade så fanns det nog en hel del andra personer i gruppen som triggades igång och bara, det här är inte rättvist, nu tar hen allt utrymme igen så som det alltid brukar vara. Alltså det finns en massa som har triggats igång här. Så jag behöver också fundera på, vad behöver gruppen? Var är de just nu? Vad behöver de? Och då kan jag till exempel säga, nu är jag supernyfiken på att höra andra perspektiv i den här frågan. Och så kan jag säkra att allas perspektiv kommer fram. För då har gruppen blivit belönad på rättvisa. Utan att jag har sänkt statusen ännu mer genom att liksom picka tillbaka på den här personen då. För det kommer inte vara det bästa för gruppen. Så det här är ganska komplicerat. Så man behöver liksom både fundera på då, vad går jag igång på? Vad triggar jag igång på? Och reglera sig själv i det. Och samtidigt fundera på, vad händer i gruppen just nu? Vad går de igång på? Vad triggar de igång på? Vad är det egentligen det som händer just nu? Och vilken fråga behöver jag ställa? Eller vilken övning behöver jag introducera? Eller vilken modell behöver vi prata om för att vi ska kunna komma vidare? För till syvende och sist så handlar det här om respekt. Respekt för alla i gruppen. Vi pratade om det i början. Det finns briljans i alla. Olikheter är det vi ska älska. Så vi behöver bemöta alla personer i en grupp som vi faciliterar. Med 100% respekt. Hur kan jag möta den här personen där den är just nu? Vad den har för behov? Och vad är det bästa för gruppen? Så för att sammanfatta då. Jag har listat lite saker här. Vi har inte hunnit prata om allt. Men det som på riktigt skapar högt engagemang i ett team. Och så som jag som facilitator behöver stötta i. Det är den här psykologiska tryggheten. Hur får vi den att hända? Hur jobbar vi med öppenhet och tillit och förtroende och säkra att vi har det i vår kultur? Har vi en gemensam definition av syftet och meningen? Har vi tillsammans pratat om mål och riktning? Nu kom den igen. Tydlighet i roller, ansvar. Också superviktigt för att skapa engagemang. Så man kan också leverera på sin självständighet. Identifiera en stärkande kultur. Hela tiden prata om beteenden, mindset och hur vi faktiskt gör saker. Säkra att vi också jobbar med relationer. Jobba med att lyssna på varandra. Berätta vad vi tycker, tänker och känner. Empati, stora hjärtan, stora öron. Och sen det här vi var inne på. Se till att vi samarbetar kring det som är viktigt. Så att alla känner att de kan påverka framtiden. Och får liksom utlopp också för sin självständighet. Så. Det som är liksom er fråga då, som ni ska ställa till er själva idag. Vad vill du gå ut och omskapa? Så det vill jag skicka med. Vem är du? Vad drömmer du om? Vad är dina innersta drömmar? Vad ska du gå ut och göra? Kan du använda facilitering på något sätt som ett verktyg i det här? Kan du hjälpa det teamet du är i? Att nå superstörre framgång i det ni vill nå framgång i. Så ut och omskapa. Jättetack för förtroendet att ni kom idag. Jätteglad att DIK stöttade vårt projekt Age of Collaboration. Som är ett superhjärteprojekt för mig. Och ja, tacka er själva.